Välkommen att fira högmässa denna söndagen efter jul med temat Guds barn. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar. De finns på sidan 1294 till sidan 1295 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till Vintervärme. Vintervärme är ett nätverk för socialt arbete här i Karlstad. Och varje gåva till Vintervärme gör att vi kan stötta Karlstads hemlösa under de här kalla vinterdagarna. Efter mässan så har vi ett enkelt kyrkkaffe här nere i kyrkan. Och ni är varmt välkomna. Ikväll klockan 17 är ni också välkomna på ekumenisk nyårsbön. Och även imorgon firar vi högmässa klockan 11. Varmt välkomna till allt detta. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på motstående axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi är alla Guds älskade barn. Det betyder att Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Att Gud söker oss när vi är på väg bort från honom och vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför ge ord åt vår synd och skuld och med frimodighet möta Gud i förtröstan på Guds kraft och nåd. Låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: du är förlåten. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ska nu lyssna till dagens bön. Gud, du som i Jesus Kristus blev ett hotat och värnlöst barn, hjälp oss att se alla barn i världen och i kärlek till dem leva och verka för ditt rike. I Jesu namn. Amen.
Rakel var gift med Jakob och var barnlös länge innan hon fick sönerna Josef och Benjamin. När hon dog begravdes hon i det nuvarande Betlehem, i närheten av staden Rama, knappt en mil norr om Jerusalem. I Rama samlades långt senare judiska fångar inför deportationen till Babylon. Vi läser från Jeremia 31 kapitlet, verserna 15-17. Så säger Herren: rop hörs i Rama, klagan och bitter gråt. Rakel gråter över sina barn. Hon låter inte trösta sig, ty hennes barn finns inte mer. Så säger Herren: hör upp med din klagan, gråt inte mer. Du ska få lön för din möda, säger Herren. De ska återvända från fiendeland. Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Dina barn ska vända hem till sitt land. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I brevet till församlingen i Galatien skriver Paulus att alla som tar emot Kristus blir ett i honom. Ingen är längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Paulus fortsätter att utveckla resonemanget i Galatiebrevet 4 kapitlet, verserna 4-7. När tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna och född att stå under lagen, för att han skulle friköpa dem som står under lagen. Och vi får söners rätt. Och eftersom vi är söner har Gud sänt sin sons ande in i våra hjärtan. Och den ropar: Abba, fader. Alltså är du inte längre slav utan son. Och är du son har Gud också gjort dig till arvtagare. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
I dagens evangelieläsning kommer vi in i det skede av julberättelsen där stjärntydarna från Österlandet, de vi brukar kalla för de tre vise männen, de har sökt upp Jesus, Maria och Josef i stallet i Betlehem. De har hyllat Jesus barnet, lämnat sina gåvor och nu står de i begrepp att vända tillbaka hemåt till sitt land. Herodes har bett dem att ta reda på var barnet finns och berätta det för honom. Men i en dröm har de uppmanats att inte gå tillbaka till Herodes utan ta en annan väg till sitt land. Så öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Matteus evangeliets andra kapitel, verserna 13-23. När stjärntydarna hade gett sig av visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef och sa: "Stig upp och ta med dig barnet och hans mor och fly till Egypten. Och stanna där tills jag säger till dig. Ty Herodes kommer att söka efter barnet för att döda det." Josef steg upp och tog om natten med sig barnet och hans mor och begav sig till Egypten. Och där stannade han tills Herodes hade dött. För att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas: "Från Egypten har jag kallat min son." När Herodes märkte att han hade blivit lurad av stjärntydarna blev han ursinnig och han lät döda alla gossar i Betlehem och dess omnejd som var 2 år eller därunder. Det var den tid han hade fått fram genom att fråga ut stjärntydarna. Då uppfylldes det som sagts genom profeten Jeremia: "Rop hörs i Rama, gråt och högljudd klagan. Rakel begråter sina barn, hon låter inte trösta sig, ty de finns inte mer." När Herodes hade dött visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef i Egypten och sa: "Stig upp och ta med dig barnet och hans mor och bege dig till Israels land. De som ville ta barnets liv är döda." Josef steg upp och tog med sig barnet och hans mor och flyttade tillbaka till Israels land. Men när han hörde att Arkelaus var kung i Judén efter sin far Herodes vågade han inte återvända dit. I en dröm blev han tillsagd att dra sig undan till Galileen och där bosatte han sig i en stad som heter Nazaret för att det som sagts genom profeterna skulle uppfyllas. Han ska kallas Nazaré. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Över 40 miljoner barn befinner sig på flykt i världen. 460 miljoner barn lever i konfliktdrabbade områden. Tusentals tvingas att agera som barnsoldater och barn rekryteras till kriminella gäng. Många utnyttjas, många dör.
Mödrar, fäder, mor och farföräldrar, systrar och bröder gråter. Söndagen efter jul som vi firar idag har rubriken Guds barn. Och den knyter an till värnlösa barns dag som det var i torsdags den 28 december. Dagen har rötter som går tillbaka ända till 400-talet i den kristna traditionen. Historiskt har den uppmärksammat barnamorden i Betlehem som beordrades av kung Herodes efter Jesu födelse. Tänk att så rädd blev en kung för ett barn att han beordrade att alla gossebarn upp till 2 års ålder skulle dödas. Så rädd blev en tyrann som härskade med våld för ett barn som kom med fred och frid. Så rädd blev Herodes för Jesus. Vi minns idag de barn som faktiskt dödades i Betlehem på grund av Herodes påbud. Och vi minns den lilla nyblivna familjen Maria, Josef och barnet Jesus som blev flyktingar. Vi hör anhörigas gråt, så som Rakel grät över de skingrade folken som fördes bort till ett okänt öde och som den gammaltestamentliga läsningen idag skildrade. Idag uppmärksammar vi med barnen i Betlehem i minne alla barns situation i världen. Tyvärr ser vi på många håll idag samma mönster som Bibeln berättar om. Folk skingras, barn förs bort, barn dödas. Det känns så onödigt och så omänskligt. FN:s konvention om barnets rättigheter antogs 1989 av FN:s generalförsamling. Så nästa år, 2024, som vi är på väg in i, firar barnkonventionen alltså 35 år. Och på FN-organet UNICEFs hemsida så står att läsa att 196 länder har ratificerat, alltså godkänt konventionen, för att gemensamt intyga vilka enskilda rättigheter som borde gälla för alla barn i hela världen. Och att USA faktiskt är det enda land som inte ratificerat konventionen. Här i Sverige är barnkonventionen lag sedan den 1 januari 2020. Konventionen slår fast att alla barn är individer med egna rättigheter. Barn är inte föräldrars eller vuxnas ägodelar. Konventionen innehåller 54 artiklar som alla är lika viktiga och utgör en helhet. Men det finns 4 grundläggande principer som alltid ska beaktas när det handlar om frågor som rör barn. Alla barn har samma rättigheter och lika värde. Barnets bästa ska beaktas vid alla beslut som rör barn. Alla barn har rätt till liv och utveckling. Och alla barn har rätt att uttrycka sin mening och få den respekterad. Vem skulle förlora på att vi och världens länder lever efter de här principerna? Jag vill påstå att det som är bra för barnen är bra för alla. Kanske är det därför som barnen också har en så framträdande roll i Jesu liv och undervisning. Blir Gud människa i ett litet barn för att vi ska fatta hur sårbart och värdefullt varje barn är? Hur sårbar och värdefull varje människa är? Måste Gud själv bli en flykting för att vi ska begripa att alla barn på flykt har rätt till skydd, så som också barnkonventionen föreskriver? Jesus har sagt, låt barnen komma till mig. Och den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Om vi glömmer hur det är att vara barn, om vi glömmer hur det är att vara beroende av andras omsorg,
hur det är att inte förstå allt, hur det är att vara liten. Ja, då har vi nog också svårt att ta in hur mycket vi behöver varandra och Gud. Egentligen borde vi inte ha en 56-årig tant i predikstolen en sån här söndag. Här borde ett barn stå. Eller ännu hellre så skulle vi ha en hel panel av barn och ungdomar här i kyrkan som får berätta vad som är viktigt i deras liv. För det som är viktigt för barn och unga är ju också angeläget, ja, livsviktigt, även för oss som är vuxna. Låt oss behålla det som ett förslag inför nästa års firande av söndagen Guds barn. Lyckligtvis finns det de som har forskat och låtit barn komma till tals i vetenskapliga sammanhang, så vi kan få reda på ett och annat. Jari Ristiniemi är professor i religionsvetenskap och han har i en artikel från 2021 presenterat en studie om vad barn tycker är viktigt. Och i sitt arbete mötte forskarna barn mellan ungefär 4 och 8 år. Och studien visar att sånt som har med relationer och rättigheter att göra är viktigare för barn än till exempel pengar. För mycket pengar skapar bara problem. Det viktigaste är att vara snäll mot andra människor. Ett barn sa: det finns snälla, rika människor, men det finns också elaka människor som har mycket pengar. De tänker bara på pengar och inte på andra människor. Resultaten visar att barn uppfattar samhörighet, vänlighet, rättvisa och frihet som grundläggande värden för sin del. Och det här ger ju sannerligen hopp. Barnen för med sig nya möjligheter för mänskligheten. Du som är barn, du kan lära mig och alla vuxna vad som är viktigt på riktigt. Barnen är vårt hopp och allas barn är våra barn. Och alla barn är Guds barn. Släktskap spelar ingen roll. Det insåg den ansvarstagande Josef som steg upp om natten och tog med sig Maria och barnet, som han ju inte var biologisk pappa till, och de flydde till en säkrare plats, Egypten. Jesus överlevde och familjen kunde så småningom bege sig till Nasaret i Galileen där de bosatte sig. Och så uppfylldes alla profetior om den väntade Messias. Andra barn fick sätta livet till som en konsekvens av Herodes maktlystnad och hänsynslöshet. Men alla barn kan inte dödas, och Jesus skulle komma att uppnå vuxen ålder, och med barnen för ögonen så kämpade han och undervisade oss innan han dog och uppstod för vår skull. Nu begråter han tillsammans med oss de barn som mot våra internationella konventioner förs bort i krig, de barn som flyr under livsfarliga omständigheter och de barn som dör i striderna. Men alla barn kan inte dödas. Alla barn ska inte dödas, för inga barn ska dödas. För barnen är vårt hopp, vår möjlighet, och Jesus är vår hjälp, vår kraftkälla. Och genom tilliten till Jesus så är ju vi alla Guds barn. I epistelläsningen från Galaterbrevet står det ju i översättningen i Bibel 2000, Guds söner. Men det är lika rätt och mer relevant att säga Guds barn. Vi är Guds barn och vi är arvtagare, skriver aposteln Paulus. Vi får del av den gudomliga friden mitt i livets karusell av vardagliga ting, små och stora utmaningar. Vi får också ärva uppdraget att fortsätta kampen för barns trygghet och rätt till utveckling. För barnens skull, för vår egen skull och för Guds skull. Vi går i natt in i ett nytt år.
år 2024. Det gamla året lägger sig att dö, proklameras det i Alfred Tennysons dikt Nyårsklockan. Och det har varit ett på många sätt tungt och smärtsamt år, där krig, terror och kriminalitet har satt stor prägel. På så sätt så känns det hoppfullt att få vända blad. För min del älskar jag att få ta fram eller sätta upp en ny blank och oanvänd kalender. Det blir som en symbolhandling för nystart och nya möjligheter. Jag hoppas att du har några fina minnen att spara från 2023. Bevara dem i ditt hjärta och låt oss ringa in 2024 med tro och hopp om fred, frid och kärlek. Tennyson avslutar sin dikt så här. Ring in den tid då andarna befrias ur själviskhetens sammansnörda band. Ring mörkrets skuggor bort ur alla land. Ring honom in, den bidade Messias. Amen. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Herre, du som i dopet tar dina barn i din famn, hjälp oss att ta emot barnaskapets gåva och trygghet. Tack för att du hör vår bön. Vi tänker på barnen över hela världen, i rika och fattiga länder, med olika behov och drömmar. Tack för barnens styrka och glädje och för allt som barn kan lära vuxna om livet och om kärleken. Håll din hand över alla barn som har det svårt och som tvingas bli vuxna för tidigt. Ta i din famn alla vuxna som inte vill kännas vid barnet inom sig. Tack för att du hör vår bön. Gud, du som ställer barnen främst, hjälp oss att göra likadant i kyrkan och i vår församling. Öppna våra ögon så att vi ser var, när och hur barnen hamnar utanför. Låt oss inte i kyrkan bli så vuxna att vi tappar kontakten med livet. Tack för att du hör vår bön. Tack för barnet som var och en av oss bär inom sig. Hjälp oss att hitta hem till oss själva, till allt som är viktigt i våra egna djur. Framförallt ber vi om hjälp att vila tryggt i din kärlek. Tack för att du hör vår bön. Vi ber idag även för Karlstad stift och biskop Sören Dalevi. Stärk dem i deras arbete. Tack för att du hör vår bön. Tack för att vi är dina barn, älskade av dig. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen mäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty så älskade du världen, att du lät din son bli människa. Gud, du som skapar himmel och jord, du som skapar oss människor till din avbild, du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld. Vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nazaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Gud, du som genom alla tider och i denna stund skapar världen, kom till oss med förlåtelse, liv och ande, när vi delar bröd och vin, så att vi kan gå vidare i världen och värna den, älska och skapa.
med Jesus Kristus, med de kvinnor, män och barn som följt och följer honom, så ber vi den bön som du, Jesus Kristus, själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er alla. Kom, nu är allting färdigt.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Och be. Herre vår Gud, vi lovsjunger och ärar dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Thank you.
Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.